Efter en lång arbetsvecka ser man nu fram emot älgen. Ja, jag sa älgen. Det var lite skojigt. Jag sa inte helgen som man har förväntat sig, utan älg. Jag tog bort ett bokstav i ordet för komisk effekt, och det är därför jag fakturerar de stora pengarna. I alla fall, låt oss nu prata älg, för våra jägare har gått i älgstrejk. Allt fler jägare protesterar nu genom att inte skjuta älg. Under de senaste dryga 10 åren har älgstammen minskat rejält. En av 3 älgar har försvunnit sedan 2012. Vad fan hände 2012? Kan det ha blivit så himla ledsen för att Juholt tvingades avgå? Jag vet inte, jag tror vi alla kände sorgen med att lämna landet. Det är lite drastiskt kanske. Men älgarna är nu så få att jägarna har gått ut i protest. Och det kan man förstå. Älgjakten har ju inte alls samma dragningskraft när skogen är helt tom på älg. Naturligtvis så går det längre och längre tid innan man får se och framförallt skjuta en älg. Det är det som är det tråkiga. En ung jägare ställer liksom inte upp på att sitta i skogen 7 dagar innan man får se en älg. Jag vet inte vad det är för jävla kamouflage han har. Kan du ut och jaga i skogsbrand? Man undrar mig. Men jägarna är ledsna såklart. Älgjakten brukar locka 250 000 jägare i skogen varje år. Men i år är den då på sina håll inställd i protest. Det är svårt att vara där ute utan att ha något att skjuta på. Det är såklart man kan skjuta en och annan bärplockare, men det är väldigt lite kött på dem. Så varför finns det då så lite älg? Det är lätt att tro att skulden här ligger hos jägarna, eftersom det är de som brukar, ni vet, skjuta älgarna rätt i ansiktet. Men de skyller på skogsbolagen som Stora Enso. Och klartext så är det ju Stora Enso då, som har drivit en väldigt hård linje för att sänka älgstammen. Varför det? Ja, det största motivet då som de framför är betesskadorna då. Skogsbolagen gillar inte älgen för att älgen tuggar sönder deras tallplantor. Men man undrar, hur jävla förtjust i tall kan man vara? Skogsstyrelsen räknar med att betesskadorna av älg kostar skogsnäringen drygt 7 miljarder kronor om året. Oj, är det så gott? Ja. Men dumma älg. Det finns ingen som äter för miljardbelopp och får överleva. Förutom GV då, men han är rödlistad. Samtidigt, det är lite svårt att tycka synd om skogsbolagen som själva satt sig i den här sitsen. För var skogen en buffé för älgen med bär, ris, lövträd, buskar och tall. Men när skogsägarna effektiviserat skogsbruket har de skapat en monokulturell skog. Det vill säga, det finns alltså numera bara tall, och då äter ju älgen tall. Vill du ha större andel orörd tall, då får du duka fram något annat på buffén. Eller erbjuda älgen något helt annat, som den här mannen gör. Vilket fint sätt! Puss på dig, din lilla muse. Kärleken är blind. Det är fint. Men det är säkert också en prövande relation, tänker jag. Förutom alla nyfikna blickar när man är ute på dejt, så är det även krångel på hemmaplan. Älskling, vad har jag sagt om parketten? Du ska ha möbeltassar under klövarna. Verkligen. Men jägarna då? Har de inget att säga till om? Det är ändå de som är beväpnade. Jo, men besluten om älgstammens storlek, de fattas inom något som heter älgförvaltningsgrupper. Är det svenskans vackraste ord, kanske? Nej, det är alla dob faktiskt. Ni kommer fatta det skämtet bättre sen. Men i en älgförvaltningsgrupp finns 3 representanter för skogsägarna och 3 för jägarna. Men problemet är att det är inbyggt i själva systemet att skogsägarnas intresse alltid väger tyngst. I de här förvaltningsgrupperna som du talar om, som finns regionalt då, så har ju skogsbolagen utslagsrösten. Är det där någonting du kan tänka dig att ändra på? Ja, men det är ju 3. Det är ju 3-3, tror jag. Det är 3 ägarintressen och 3 markägarintressen. Och så har markägarna utslagsrösten. Ja, men tanken är ju inte att man ska sitta där och vara oense. Nej, precis. Varför kan inte alla bara vara överens och sjunga We shall overcome och ta varandra i handen då? Och alltid göra som skogsbolagen vill göra och skjuta av varenda älg. Så här är det. Så älgens öde bestäms av deras största fiende, skogsbolagen. Och de enda som slåss för älgarna, det är deras näst största fiende, jägarna. Ni vet, de som vill skjuta dem rätt i ansiktet.